Nu i maj 2021 fyller svenskspråkiga Wikipedia 20 år. Och det vill vi vara med och fira tillsammans med dig. Under 20 dagar kommer vi bjuda in till 20 aktiviteter där du får testa på Wikipedia och de andra Wikimedia-plattformarna. Idag har turen kommit till Wikidata, den strukturerade databasen med mängder av information som bland annat används i artiklar på Wikipedia och i sökresultaten när du letar efter information på Google. Jag börjar med att gå till landningssidan för 20-årsfirandet. Dit kommer du genom att gå till Wikipedias huvudsida och skriva Wikipedia:20 i sökfältet. Där finns det mer information om hur den här 20-dagarskampanjen går till. Scrolla ner till 7 maj där vi kan se att aktiviteten är att förbättra ett Wikidata-objekt om en rösträttsaktivist. Om du trycker på länken så kommer du att komma till ett sökresultat som ser ut ungefär så här. Här kan du se 622, som du ser här uppe, kvinnliga svenska rösträttsaktivister som alla var ordföranden i Föreningen för kvinnans politiska rösträtt någonstans runt om i Sverige. Du kan se att Fridga Karlberg var ordförande i Föreningen för kvinnans politiska rösträtt i Göteborg mellan 1 januari 1902 och 1921, i över 19 år. Vi kan också se att hon har en artikel på Wikipedia. Men det har inte alla. Till exempel Anna Ljungberg, som mellan 1904 och 1921 var ordförande i Föreningen för kvinnans politiska rösträtt i Halmstad, har ingen artikel på Wikipedia. All den här informationen hämtas från deras Wikidata-objekt, alltså de Q-nummer som står här längst ut i vänsterkolumnen. Det är Wikidata-objekten som sammanställer all den här informationen och som också är i fokus för dagens aktivitet. Vi ska försöka hitta ett Wikidata-objekt om en svensk kvinnlig rösträttsaktivist som vi kan lägga till mer information i. Du kan välja nästan vilken av dem som helst, för alla som saknar artiklar kommer förmodligen ha ganska bristfällig information. Men det kan vara en bra idé att välja en person med ett lite ovanligare namn, för vi kommer behöva hitta mer information om personen att lägga till. Jag scrollar ner till Serafia Svensson, som var ordförande i Föreningen för kvinnans politiska rösträtt i Krokstrand mellan 1910 och 1919, och hoppas att jag kan hitta lite mer information om henne. Så här ser Wikidata-objektet om Serafia Svensson ut. Vi kan se att Q-numret är 106-590-466. Det är alltså det unika numret för objektet om Serafia Svensson. Serafia Svensson är etiketten, som också kan ses längst upp i det vänstra hörnet. Och beskrivningen av etiketten, alltså beskrivningen av Serafia Svensson, är att hon var en svensk kvinnosakskvinna. Längre ner på sidan kan vi se att hon är en instans av en människa, det vill säga hon var en människa, av kvinnligt kön med svensk medborgarskap. Hon var helt enkelt en svensk kvinna. Om vi scrollar ner ännu lite till så kan vi se att hon var en rösträttsaktivist. Det är därför hon har lagt till i den här listan. Men hon var också en lärare. Vi kan se att hon var ordförande, som vi också såg tidigare, i Föreningen för kvinnans politiska rösträtt i Krokstrand mellan 1910 och 1919. Det finns ganska mycket information här redan. Men ganska central information saknas för att vi ska kunna veta mer om vem Serafia Svensson egentligen var. Kanske framförallt, när föddes hon? Och när dog hon? För att ta reda på det så hoppar vi vidare till Google. Jag googlar på Serafia Svensson och ser redan högst upp att det finns en artikel som handlar om Serafia Svensson. Jag trycker på den länken. Står det någonting här som gör att vi kan lägga till mer information om Serafia Svensson i Wikidata? Ja, här står det: hon var född 1859. Det kan vi lägga till i Wikidata. Jag går tillbaka till Wikidata och trycker på lägg till uttalande längst ner. Jag lägger till uttalandet födelsedatum. Och eftersom jag har kort minne så går jag tillbaka till artikeln och säger och ser att det står att hon var född 1859. Alla uttalanden som man lägger till ska också ha en referens. Så jag trycker på lägg till referens och skriver referens URL.
Jag klistrar in länken till artikeln som jag har läst och trycker på publicera. Nu finns det information om att Serafia Svensson föddes 1859. Står det någonting mer i den här artikeln? Det finns en bild vad det verkar. Men vi kan också se att hon avled i maj 1924. Det vill vi lägga till. Jag lägger till uttalande, dödsdatum och skriver maj 1924. Jag lägger till referens URL och klistrar in URL-adressen. Finns det någonting mer här? Begravd på Skee kyrkogård. Det kanske går att lägga till. Gravort. Skriver Skee. Och det fanns ett objekt om Skee kyrkogård. Så då kan jag lägga till att han är begravd på Skee kyrkogård. Som vi kan se nu så finns det ganska mycket mer information om Serafia Svensson i Wikidata. Kanske information som någon kan använda för att bygga en Wikipedia-artikel om denna rösträttsaktivist i Krokstrand. Det behöver inte vara så svårt att lägga till information i ett Wikidata-objekt. Det viktigaste är att du har en källa till det du lägger till och att det är information som hör hemma i ett Wikidata-objekt. Till exempel när personen föddes, när den dog, var den föddes och var den ligger begravd någonstans. Lycka till!